Pappa, det finns bara en väg härifrån till Gällivare. Tack för varningen. Har ni TT någonstans framför er? Trafikhelikoptern meddelar att jag visst, 0,6 km framför oss rullar TT. Och snart kan vi bjuda er lyssnare exklusivt på den där imponerande omkörningen som alla har väntat på. Men först blir det reklam. Nu börjar årets stora korvrea. Grillkorv 25. Bra. Men jävlar.